Välkommen hit till Vasakyrkan, där vi ska fira stora tisdagens morgonbön här i stilla veckan. Herre, låt oss se din nåd och ge oss din frälsning. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Vi sjunger psalmen 136 och då är det verserna 1, 3 och 5 som vi sjunger. Sett att allting har ett slut.
dina bud är utan gränser. Om ni håller mina bud, blir ni kvar i min kärlek. Vad jag älskar i din dag. Jag begrundar den dagen då. Dina lurer och visar är min fiende. Det finns alltid hos mig. Jag äger med visheten alla mina lär. Ty jag begrundar dina lagbud. Jag är klokare än det gamla. Ty jag följer dina befallningar. Det ondas väg beträder jag aldrig. Jag vill lyda ditt ord. Jag viker inte från dina lagar. Till du ger mig undervisning. Vad har ditt löfte är nu utgiften för min kon? Det smakar sötare än en mål. Av dina befallningar har jag förstånd. Därför hatar jag lögnens alla vägar. Om ni håller mina bud, blir ni kvar i min kärlek. Ära vare Fadern och Sonen och den heliga Ande. Nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Vi läser ifrån Markus evangeliet. Så kom de till ett ställe som heter Getsemane. Och Jesus sa till lärjungarna, sitt kvar här medan jag ber. Men han tog med sig Petrus, Jakob och Johannes. Bävan och ångest kom över honom och han sa till dem, min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka. Han gick lite längre bort, föll ner på marken och bad att få slippa denna stund om det var möjligt. Han sa, Abba, Fader, för dig är allting möjligt. Ta denna bägare från mig, men inte som jag vill, utan som du vill. När han kom tillbaka fann han att de sov. Och han sa till Petrus, Simon, sov du? Orkade du inte hålla dig vaken en enda timme? Vaka och be att ni inte utsätts för prövningar. Anden vill, men kroppen är svag. Så gick han bort igen och bad med samma ord. När han kom tillbaka fann han igen att de sov. De kunde inte hålla ögonen öppna och de visste inte vad de skulle svara. För tredje gången kom han tillbaka och då sa han, ja, ni sover och vilar er. Det räcker nu. Stunden är inne. Människosonen ska överlämnas i syndarnas händer. Stig upp. Låt oss gå. Här kommer han som ska förråda mig. Medan Jesus ännu talade kom Judas, en av de 12, och med honom en folkhop med svärd och påkar utsända från överste prästerna och de skriftlärda och de äldste. Förrädaren hade kommit överens med dem om ett tecken. Den som jag kysser är det. Grip honom och för bort honom under säker bevakning. När han nu kom gick han genast fram till Jesus. Rabbi, sa han och kysste honom. Då grep de Jesus och höll fast honom. Men en av dem som stod där drog sitt svärd, slog till mot översteprästens tjänare och högg av honom örat. Då sa Jesus till dem, som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar för att fånga mig. Var dag har jag varit med er i templet och undervisat utan att ni har gripit mig.
men skriftens ord skulle gå i uppfyllelse. Alla övergav honom och flydde. En ung man som bara hade ett linneskynke på sig ville följa med Jesus. Honom tog de fast, men han lämnade skynket kvar och sprang sin väg naken. Låt oss så tillsammans be den bön som vår Herre Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Fader, din barmhärtighet tar aldrig slut. Ditt medlidande upphör inte. Förnya var dag vår tro, så att vi aldrig upphör att lita på din trofasthet. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt oss prisa Herren. Gud, vi tackar dig.